Hej igen! Jag hoppas att ni har det riktigt bra ute i Sverige eller om ni är i något annat land. Idag ska vi lära oss att teckna det här. Någonting som sitter uppe i ganska många svenska hem just nu. Det är ju en julstjärna. Och som ni förstår på ordet julstjärna så ska vi kombinera jul och stjärna. Två ord, två tecken blir ett. Jul, kommer ni ihåg? Jag har tjatat om det massvis. Jul och stjärna. Det blir alltså julstjärna. Och det här, stjärna, när man gör så, det är för övrigt samma sätt som man tecknar Vega. Men det är inte julvega vi ska teckna då, utan det är ju julstjärna. Bra. Då har ni lärt er vad det är. Ses vi imorgon igen. Ha det bra. Ho, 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 ho!